Jag har gjort lite grejer på den här bilen som ni ännu inte har sett. Vi är, och för övrigt, på besök nere i Stockholm hos farsan min då. Och vi har tänkt uträtta lite ärenden idag. Bland annat åka förbi lite företag och snacka och köpa lite bilvårdsprodukter och liknande. Få se vad ni får hänga med på, kort och gott. Men som sagt, jag har gjort lite grejer. Vi har bytt baklucka, jag och Christian har bytt baklucka på den här. På grund av att den var så fruktansvärt rostig. Vi hittade på en i samma färg på Atracco, Hedemora. Demonteringen där. Så att vi plockade loss den och monterade den på den här istället. Även köpt ett par nya vinterdäck. För jag tyckte att fälgarna som satt på den här var sådär. Och kul nog så var det faktiskt en... Jag hittade dem på Blocket och det var en följare eller en prenumerant som sålde dem till mig. Så att ja, stort tack till Hakim. Riktigt skön lirare. Det var jävligt trevligt att träffa dig. Jag vill bara säga det. Kul att ni kommer fram och liksom säger... Att ni kikar på kanalen, det stöttar något så oerhört skithäftigt verkligen. De fällena blev betydligt bättre, de är schyssta, för vad inte räcker, jag tycker om dem. Jo, jag fick en grill från Wish. Jag har ju beställt en så här dubbelribbad, högblank, svart grill från Wish. Helt okej. Jag kan väl inte säga att passformen är 100. Speciellt uppe vid där den möter huven så tycker jag att det är som ett litet spelrum som... jag vet inte. Så vi får se om den blir kvar eller inte. Den svarta grillen är ju betydligt snyggare i alla fall än den kromade original. Ja, nej men som sagt, vi ska till ett bilvårdsföretag, SGA, som jag har handlat av tidigare. Så att vi tar väl och ses där. Där ska vi testa. Och den där för lite gulnade fälgar. Sen fylla på med lite kallavfettning. Och den här jackan kan tydligen läggas på blöt bil, vilket är jävligt bra. Jo, det är ju sjukt bra nu när bilarna är konstant blöta. Lina, vad tycker du om det här då? Nej, det här är helt klart en favoritaffär när jag är här nere. För att det finns så mycket grejer. Och kolla här, alla maskiner. Den dagen jag väl skaffar ett eget garage, då måste jag ta och uppdatera mig här. Högtryckstvättar av alla dess slag. Det här är ju som rena godisbutiken för en annan. Det här skulle man ju vilja haft den, om man hade en bra, vad ska man säga, bra plan yta som man står och tvättar på. Som du kan ställa hinken på. Okej, jo. Yes. Tack då. Så minns jag. Tack. Bra. Jättetack. Var det bra? Ja, men detsamma. Jag tycker ändå att det är viktigt att säga att det är inget sponsrat samarbete med SGA, utan det de är schyssta och gör det är att de supportar mig med olika prover av olika produkter. Och sen får jag ju säga exakt vad jag vill om produkterna. Så att oerhört bra hjälp från SGA och oerhört bra hjälp från all personal på SGA. Jag tycker att är ni i Stockholmsområdet så tycker jag definitivt att ni ska svänga förbi om ni är lika intresserade av bilvård som en annan. Sen vill jag ta och ge tillfället att tacka Evelina på coverplate.se som har skickat de här
vad ska man kalla det för? Täckskyltar. Det är tygmaterial som det är tryckt text på. För att täcka registreringsskylten. Och den kan man ju använda på oavsett om du kör bankörning. För det sitter väldigt hårt det här. Bankörning, tvätta bilen. Man ska passa sig lite för kem på de här. Men högtryckstvätt är inga problem. Det är väldigt slitstarkt tyg och det är vattenavvisande. Då. Jo, bankörning. Utställningar om ni är lite varsamma om regnummer eller liknande. Eller om ni håller på liknande som jag. Så att stort tack till Evelina på Coverplate som sagt. Ljuset håller redan på att börja försvinna och jag tror inte ens klockan är 3 än. Sist men absolut inte minst så har jag ett kommande samarbete med autostylingstockholm.se. De säljer bilaccessoarer som till exempel ska packa upp den där så att ni ser. Men det är en start-stopp-knapp i rött. Ventilhattar. Nu står det ju M-sport på de här liknande. M-motorsport. Vi tar tändaren där ändå. Jag har monterat e-märkta tonade LED-skärmblinkers istället för original halogen som sitter på sidan. De har även ett helt drös, inte bara till E91, inte bara till BMW utan de har till Mersa, Audi. Det är så mycket grejer som de säljer så att gå in och kika om ni inte redan har gjort det. Och det kommer mer, det kommer riktigt mycket feta grejer därifrån. Så att håll ut så ska vi köra en rejäl genomgång på det. Tack till alla er företag som väljer att supporta mig. Det är sjukt kul och det är spännande att se vart det här kommer att leda. Stort tack till alla som kommenterar, gillar, prenumererar. Det är fan vad kul det är. Och möter ute i, vad säger man, riktiga världen. Det är helt galet. Så att, som sagt, det blir spännande att se vart vi kan ta det här. Mer provkörningsvideos kommer inom kort. Var så säker. Och så säger vi så till nästa gång.